vill du ha? Nej, vadå? Färre! Färre! Varför gömmer jag? Färre Jim! Vad var det du pratade om? Kommer han att hitta ett år? Du ska hitta Jim! Jim, han var skitsnöskig för ett tag sedan! Det brukar vara! Du vet! Han pratar snusk hela tiden, kom igen Robin! Ja. Jim! Jim, du har ju hört mig. Ja, men lite av gränsen. Gränsen? Jag har ju inte gränsen. Jim, vad går jag för gränsen? Jag har nytt för allt. Jim. Ja. Var du hemma för mig i kistan? Jag tror det. Sluta filma mig. Jag är redan med en gång igen. Jag är inte det. Fy fan, boy.